The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Jurassic World. Oh yes. Hörrni, idag så ska vi utveckla med dinosaurier. Vi ska bygga ut det, hade jag tänkt. Vi har ju hela... Vi ska se, vi kan ju gå hitåt. Vi kan gå enan hit. Så kartan, parken verkar kunna gå enan hit i alla fall. Så vi har ju den här parken som är här. Där börjar. Jag tror att vi ska göra så här att vi ska ha en börjekompis. Börje ska få en kompis. Och jag tror att det där tjänar vi ju in på. Vi har 87 pengar. Vad ser här nu är att det är väldigt mycket folk som kommer till den här och titta på Börja. Så jag vet inte om vi ska stänga ner den här lite grann. Dra upp lite vatten här. Och sen stänga in. Fast den är ju rätt liten ändå. Men som sagt, den här vägen. Den kan ju vi köra runt hela vägen här. Så vi kommer ut här borta. Så jag tänkte att vi ska börja med det. Research complete. Elstängslet. Så vi kan göra elstängslen nu. Då ska vi se. Vad fick vi för fossiler nu? Ingenting. Vi säljer dig. Där har vi Edmont. Och där har vi en Edmont till 10, 5. Vi kan extrakta dem. Vad sa han nu? Har vi någonting vi kan se här där, hur vi kan få mer pengar? Jag har ingen aning. Men researchen, vi var inne här, fick elstängslet på den. Och building upgrades. Det jag är lite sugen på, det är att 10% kost. Reduce upkeep cost per upgrade power station by 10%. Den är ju faktiskt rätt bra. Vad kan vi göra här? Scheduling. Oh, den där är bra. Då tror jag att vi kan liksom automatiskt tala om att när någonting händer så åker den ut. Och till exempel mata popcorn upp sig, men we've some work you might be interested in. Sexual incubate a small herbivore in Hammer Creation Lab. Herbivore. Han extra fossil och minnet be kept across all. Ja, vi väntar med den. Så det jag vill göra, som vi pratade lite om i förra avsnittet, det var ju den här. Successfully incubate small herbivore. Så om vi kollar på kartan här så har vi ju vissa ställen som vi kan åka till. Där har vi en sån. Men sen har vi inte så många ställen. Och tittar man då på en sån här med en sån här så står det requires more expedition centers. Så det vi skulle behöva ha, det är ju en expedition center till, kanske. Så jag tänkte att vi skulle testa det. Det började regna. Expedition center. Operations. Only one expedition center may be con... Aha! Ja, så är det ju. Om vi går upp här, titta på Island Ratings, så finns det ju mer. Responsible management of our animals is key, as is creating a safe environment for our visitors. Exakt. Och det tänker vi då, för vi måste ha en ö till, det vill säga. Och då ser vi här. De låser ju upp olika saker här. Och för att vi ska bli säkrare så misstänker jag då att om vi tar den här till exempel,
så bör vi ha elstängsel, eller? Eller hur funkar det här nu då? Stängsel. Där. Där har vi elstängsel. Och då tar vi replace. Så då borde vi kunna ersätta de vi har. Och det här borde ju då göra så att vår park blir mycket, mycket säkrare. Det så känner jag i alla fall. Där. Frågan är om jag har glömt någonstans. Kan man se om det är elstängsel eller inte? Där. Mhm, där. Bildkost. Jag tittar inte ens vad det kostar, men det är ju snorbilligt. Så. Om du ser. På dem så är det vita plutta. Så, där tror jag vi har fått allting för det. Det vi ska ha, det är ju då el. Så vi skulle behövt ha en sån här bortåt här, eller runt om i alla fall. Kan vi göra converts power by nearby building must be to a power station by pollen. Just den här. Om jag tar därifrån. Så. Och så vill jag ju ha den innanför här då ju. Så. Eller gör jag helt galet här nu? Det kanske jag gör. Men det märker vi ju. Vi sätter den där. Så. De är fortfarande... Nej. Vänta. Nu ser jag ju. Var är någonstans är det vi behöver ha ström? Här. Då blir det då. Det här känns ju jättegalet. Kan vi kan göra så här. Jag tror när vi kan se på kartan. Den. Så här har vi ju ingen ström då ju. Så där har vi substation power consumption en. Vad betyder den? För jag antar då att om vi till exempel tar den här så ser vi ju att vi skulle behövt en här då ju. Så. Men den där den behöver power. I see. Men frågan är om vi ska lägga en en liten ström snurra till. Om vi ser här så har vi en sådan release dinosaur. Så då ska vi då kunna öppna gaten här. Open gate. Så bör ju de bli lite kompisar, va? Och då ska vi ha ett namn på den här. Så det är Börje och den här. A carnivore I see.
This time, a Ceratosaurus. There are distinctive spines that run down its back, and a bladed horn on its head. Just what you don't want to run into when you're out there alone. Or in a group. Mm. Så, close gate. Då har vi ju två stycken. Är de här kompisar då? Oh, kommer det någonting? Stackaren. Så. Vi behöver ha ström då ju till de här. Converts power for use by nearby building. Must be connected to power station. Den här då. Transport power from power station to... Så det vi måste göra kanske är ju då... Let me check this. Vi har ju dem där. Så det vi skulle göra, vi skulle behöva ta en här tror jag. Om vi fattar detta rätt här nu. Så vi sätter en här. Där. Så. Och den drar vi dit. Så om vi nu tittar här. På de här. Så sitter ju de ihop. Vi har en här som sitter ihop med det nätverket där. Så vi skulle ju behöva ha en här. Om jag har fattat detta rätt här nu. Så sätter vi ihop den med den. Nu är frågan. Nej. Om vi den här har ju ingenting. Jag har absolut ingen aning. Ja, vi ökar i alla fall stabilt. Vi ska upp till 5 miljoner. Så. Då ska vi se. Vi behöver dra ut den här i alla fall till en expedition map igen. Och så kan vi dra dit. Så. För jag tror att vi fick in lite fossiler nu, va? Nej. Drog vi inte väg någonstans innan? Jo, det gjorde vi. Vi satte igång dem. Vi fick ju jättedåliga. Men jag tror att vi måste försöka få igång elen här på något sätt. Och elen börjar här. Vad händer om vi tar deactivate? Activate. Men har ju ingen ström. Om vi... kan vi kolla under finanserna? Power 20, usage 20... Kan det vara så att vi bygger, vill ha för lite, kan det vara så? Där vill, kan jag se det på något sätt? Det här är missions. Increase security reputation by completing security contracts. Okej, okay. Increase security reputation. Science, entertainment. Vi har ingen sånt. New contract. Nej, nah, skitsamma. Vi måste göra någonting till det här. Åh, vi har en död dinosaurie. Vad dog han av? Var han sjuk? Ah, han var för gammal. Han var för gammal. Okej. Okay. Då måste vi plocka bort han. Transport. Add tasks. Task. Vad har vi dig? Där. Boom. Så då borde vi ju egentligen skicka in en ny sån här. Och då har vi den här. Som är en liten Edmontosaurus. Så vi releasar han. Nu ska vi se hur han ser ut. Han var jättesöt. Han har rätt fula framfötter dock. Men hans ansikte var ju läckert.
Men vad jag tror så har jag för mig att de här är rätt dominanta av sig. This dinosaur, the Edmontosaurus, was originally uncovered at a site in Canada. Åh, den här ska heta Edmond. The T-Rex thinks these are delicious. And who's to argue? Så, i och med att han är gräsätare, I know you've handled work like this in the past, so this contract should be right up your alley. Här security. Here's an expedition contract. If you take it, and I think you should try to find something that doesn't like to eat everything. It sees off the researchers bring it back from the dead. Science. Ja, men den kan vi ta. Okej, han ska ju in här. Open gate. Han ska få gå in där. Så ska han få komma in med sina nya vänner. Men sen har vi det här med staketet. Så ja. Close. Nu ska vi se, hur reagerar de? Nu ska vi se. Okej. Då ska vi se. En trike. Triceps. Vi har 67% på det. Vi behöver 70% på den. Vad har vi för fossile? Oh, very high. Den tar vi ju. Sen extraktar vi dig också. Sen behöver jag att de här åker iväg, hitta lite trikes. Och trikes. Det har vi där. Det är större chans att få dem på den. På den. Så dit får de åka. Sen är det ju det här med det här. Elen. Det är ju det här med elen. Frågan är hur jag vill ju kunna plocka bort saker och ting. Vänta lite. Kunde inte de här göra någonting? Rain can dispatch to repair buildings and objects. Resupply feeders take for the... Air task. Repair broken item building. Kan jag tala om att de ska ta ner den här? Nej. Kan jag göra med den här? Nej. Jag har ingen aning hur jag förstör saker och ting när jag väl satt dit dem. Så vidare inte man gör så här, va? Place, back, rotate, rotate. Blanksteg. Där! Demolition mode. I found it. Jag tog bort staketet. Hur är det på den här sidan då? Där är det klart. Det där kunde sluta illa. Då ska vi se. Vi tar elen. Vi tar en sån. Delete. Okej. Bara bort med dem. Boom. Den där satt vi också i dit innan. Och sen har vi den där satt jag också i tidningarna. You met the objectives and secured a victory. I was expecting no less. Det är inget där. Då ska vi se.
Oh, vad händer nu? Lambert here. I've got a new assignment that I think is perfect for your skill set. Uh-huh. Give it a once over, then let me know if you're interested. Den där. Vi ska ha en 50% Edmont. Nej. Är det en sån glad här vi ska ha här? As you can imagine, the animals in the various facilities are constantly probing for weaknesses in our security systems. They're smarter and more devious than people give them credit for. But I refuse to underestimate their capabilities. That's why I'm always testing and evaluating our security protocols and barriers. And this is where you come in. I've got to give this guy Lambert his due. Mm-hmm. He actually sees these animals as both opportunity and threat. Mm-hmm. Okay, då ska vi se. I'm gonna need you to extract enough DNA from fossils to incubate and hatch a dinosaur. This is the first phase of this mission. Carry on. Drack on Draco. Okay, next you'll need to incubate the animal in a Hammond Creation Laboratory before releasing and housing it in an enclosure. You'll also want to make sure we've got an ACU presence on this island. Ah, men titta! Vi har 5 miljoner. Ja, 5 miljoner. Vi behöver få upp den till en 3. Det vi ska göra nu. Missions. Incubate and research item for research center. Accu reload speed. Okej. Okay. Accu reload speed. Nu går vi hit. Då ska vi se. Accu reload speed. Vad har vi där? Den borde vara här då ju. Här. Accu reload speed. Den där. Den tar mindre än en minut. Så den är klar. Sen behöver vi ha en Edmont. Vi behöver ha en Edmont till. Och då kan vi se. Vad har vi på Edmonten? Vi har en 64 Edmont. Inkubata han. Boom. Så då borde vi ju både den och den. Och en miljon. Och då borde vi få upp security på den. Det är bra. Och sen var den här med vad är de här heter då? En small herbivore. Det är det jag vill ha. Så. Oh, vi ökar pengarna så bara den här nu. View expedition map. Det vi skulle, vi kanske skulle åka dit. Det är Les Portugalio. Så. Och hur går det med vår lilla Edmund? Mm-hmm, här det går bra. Här går ju folk in i alla fall. Det vi ser har vi ju. Vi har mat, vi har hotell. Hotellet verkar funka bra. Och affären. Research center. Då har vi den. Vi kan ta den. Så vi kan, de där tar ju en stund. Men där, release dinosaur. Så borde vi den. Väl? Yes. You did all right. Maybe better than all right. Oh. Without exceptional security, nothing else here would be possible. That's our mandate. And on Isla Matanceros, you're showing the rest of us how it's done. You're okay. Deserving of this reward. So, då ska vi se. Right. This next bit is gonna sound a little crazy because frankly, it is. But we are gonna encourage one of the dinosaurs to breach our containment grid. We'll then react and see if our procedures and personnel are up to the challenge. Yes. So at this point, I'd like to take back everything I just said about this guy.
Oh. Han försökte bryta sig igenom det ju. Det här. Open the enclosure gate or otherwise let the dinosaur loose to attack guests. Nu ska vi se. Han kan ju försöka ta sig ut här med ju. Men de här är ju i alla fall... Open the enclosure gate or otherwise let the dinosaur loose to attack the guest. Det jag är lite orolig för, det är ju den här. De här är ju inte... Dead Dinosaur. Vad är du död? Är du ålder du med nu? Died of old age. Så... Nej. Den... Add tasks. Nej. Det är inte det vi ska göra. Det vi ska göra är ju faktiskt den. Research complete. Så. Han verkligen vill brytas ut. Okej. Okay. Den har kommit tillbaka. Då borde vi kunna hoppa in här. View fossils. Vad har vi här? Vi behöver mer trikes. Hade vi ingen det här? Ja, så du får åka dit igen. Och så vi se. Perform a success expedition to unearth a high quality fossil. Accept. High quality fossil, det har vi väl. Har vi inte en sån? Very high. Om vi kör den då, extract DNA, borde vi... High quality fossils. Vi måste få 3 stjärnor. Och hur får vi 3 stjärnor då? Fast food. Vad är det vi har? Vi har research, fast food och clue shop 2. Och det är ju en sån vi har då ju. Men vi har en gift shop. Här. Vi skulle få plats med den så. Och det, den tar vi. Den tar vi till ta Televerket. Så. Och sen kan vi göra så här. Vi tar lite buskar. Radius. Vi minskar ner radiusen lite. Så. Här. Underbart. Så vi har träd där. Så ja. Den där byggdes precis där. Ja, men det där kan nog bli bra, tror jag. Det kan nog bli bra. Då ska vi se. Är den till... Har vi fått view fossils? Den är klar. Obtain very high. Så. Den här. No substation. Provide guest satisfaction pricing and staff can be managed to suit the park. Lunchbox. Sell for 6. No substation.
Har den el då? Seems like you may have made some great discovery. Sounds like a win to me. Vi gör så här. Sätt en sån där. Nu så. Så, då ska vi se. Där. Very high. Oh! Det var ju precis den vi ville ha. Den är ju ingenting. Den kan vi sälja. Medium. Och så var det de där vanliga. Precis. Vad är han nu försöker komma ut? Enclosure door. Vilken är det då? Enclosure gate. Är det den? Open the enclosure gate or otherwise let the dinosaur loose to attack. Ah, vänta, open gate. Han kommer ju ta sönder den här ju. No. Fence. Så, vad händer? Close gate. Vad sticker han nu då? Han sticker ju. Danger hungry. Men han äter ju inte det. Den. Act your helicopter. Add task. Skjut den jäklen. You should get that fixed and soon. A ranger team is equipped for that. Så. Okay, we have our runner. Time to tag him and bag him. We're using less than lethal, but remember, that dinosaur doesn't know this is just supposed to be a drill. So watch your back. While I understand we need to keep our security as sharp as possible, this is not the way I would go about doing it. You have a problem with how we keep you safe, Doctor. I'm happy to discuss it at a later time. Right now, we have our hands full. Okay. Så nu ligger han ju där i alla fall. Nu borde vi ju då kunna use action shortcut to quickly select a transport team. T. All right, där. Där. Oh, vänta. Så. Transport. Den. Select destination. Där. Asset to be collected. Vad häftigt. Vi har en rymmare. Hur gick det med den här förresten? Lyckades fixa den. Det gjorde vi. Mm-hmm. Och här lyfter de upp det här lilla. Han verkligen förstörde staketet. Mm. Då bör du komma hit i alla fall. Okej. Okay. Hur gick det med den här förresten? Där. View fossils. Den är klar. Hade vi inte en sådan för Ranger State Repair. Damage in Park. If stop. Okej. Okay. Next. Oh, Ranger had using R and use a Ranger team to manually initiate repairs. Oh, okay. Det gjorde inte jag. missions, då ska jag säga. Commercial mission. Acquire 50 trike. Jag tror att vi skulle kunna inkubata en trike med över 70 nu i alla fall. Men han är välkommen in här nu i alla fall. Vad har vi där? Reserve empty.
Okej. Så vi kör en Ranger Team. Snabb knapp. Den. Add task. Resupply. Ah, snyggt. Snyggt, snyggt, snyggt. Med snabbknapparna och allt. Så, då är han inne här. Och han är pigg och glad, hoppas jag. Sen behöver vi... det måste repareras. Request acknowledged. Så han fixar den först. Och kör in så. Han kör så. Han kör inte in där. Det går inte fort, Dörny. Det går inte fort. Nu ska vi se. Transmission incoming. Mission complete. Security protocol. Oh, 1 miljon. Thank you. Thank you very, very much. That's the job finished. True and square. Look, the thing is, we're still learning where our boundaries are when it comes to keeping these animals under control. God knows they're working out ways to exploit our weaknesses. Guess we'll find out who gets to the limits of our abilities first. Us or them. Ever vigilant. And that's always been the challenge of the Jurassic Industrial Complex. Exploitation versus security. The immense potential for profit and for violence. Laga han nu eller? Oh, Storm Defense Station. Protection against weather damage to nearby building. Okej, okay, cool. Hörrni, allt det där får vi ta i nästa avsnitt. Vet ni hur man får ström på de här? Vilket jag nu verkat veta typ. Så skriv det i kommentarerna. Vi har mycket pengar nu, för 7,2 miljoner. Så vi kan göra väldigt mycket. Vi ses i nästa avsnitt. Glöm inte att kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi. Adjö, öppröken. Hej då.